Jag är överläkare på anestesi- och intensivvårdskliniken och även då på intensivvårdshelikopter. Och började på landstinget 1998. Arbetet består då dels av jobb på operation, att ta hand om operationerna, narkoserna av patienter som ska opereras den dagen. Och dels arbetet här ute på helikoptern då, att sköta intensivvårdstransporter och eller så kallade prioriter. Här ute så vet vi ju inte vad som kommer skall. Hit kommer det ut blankt kort varje dag. Men morgonen inleds här ute med att man kollar utrustningen, allting finns och ja, snackar ihop sig med piloterna om att hur vädersituationen ser ut bland annat. Och sen så när som helst kan larmet gå. Stora utmaningen ligger nog i att det är så oförutsägbart från dag till dag. Flexibilitet är väldigt viktigt. Dels för att vi jobbar i en organisation där det ständigt sker förändringar. Och dels därför att kunskapsområdet medicin ständigt utvecklas. Så man måste kunna ta till sig både nya organisationsprinciper och även nya kunskaper. Och dessutom är förstås god kommunikation och förmåga att jobba tillsammans är viktigt. Sjukvården är ett stort lagarbete. Jag tror och hoppas att jag har utvecklats mycket. Akademiska ger alla möjligheter till det. Det är en stor arbetsplats, mycket hög kompetens. Och sen har vi ett tätt samarbete med universitetet också. Vilket gör att man kan utvecklas både forskningsmässigt och inom de olika utbildningarna inom medicinen. Så stor potential och jag tror att jag har skett viss utveckling här för mig. Det absolut bästa med mitt jobb är variationen. Det är stora utmaningar och det är olika utmaningar varje dag. Så jag vet inte vad jag kommer till de flesta dagar på jobbet. Och det är en fantastisk glädje att jobba under de förutsättningarna.